Hej och välkomna till Träkojan. Idag ska jag berätta om mina senaste loppisfynd som har gjorts. Och alla dessa fynd är hittade på Röda Korset. Och jag börjar med Beröringen, en bok som hittades på bokavdelningen. En kärleksroman som utspelar sig i 1800-talets Australien. Sen fortsätter jag med Lyckan, kärleken och meningen med livet. Den här kommer jag att läsa ganska omgående, och med alla böcker så kommer det ju förhoppningsvis en recension senare. 6 gånger kärlek låter som en väldigt intressant bok om man läser på baksidan, så jag säger pausa vloggen. Så, jag fortsätter med Om en pojke, en god människa, och det är naturligtvis 2 böcker av Nick Hornby. Nu har jag 3 stycken i min bokhylla och jag är skitnöjd. Lite musik på det här skulle passa bra, och då har vi Red Hot Chili Peppers och Creed. 5 spänn styck, väl värda spenderade pengar. Och nu blir det en liten modeshow. Det här är min nya höstmössa. En tunika ursprungligen från Gina Tricot. En tröja ursprungligen från Kubus. Jag hoppas att ni tyckte att den där föreställningen var riktigt bra. Och jag fortsätter med Kärlekens historia. En bok som jag faktiskt lånade först på biblioteket men aldrig hann läsa ut. Jag hittade den för 5 spänn, så att den här pocketen kom till min egen bokhylla. Maken hittade den här boken av Kjell Eriksson, och den är lite speciell för den utspelar sig i Uppsala, vilket kan vara intressant för oss. Sandor/Ida, och som en del vet så finns den här som film. Jag är inte särskilt förtjust i filmen, men jag tänker ge den här pocketen en chans i alla fall. Och den här tavlan kommer att hänga på våran skräckvägg i hallen, som är makens lilla projekt. Jag fortsätter med lite musik. Tro det eller ej, men det är en Eminem-skiva. Det är Eminem Show. 5 spänn även för den. Maken började läsa på den här boken på en gång. Det är Åsa Larssons bok Solstorm. Den finns även som film. Och inte nog med det. En till Åsa Larsson. Det är Blod som spilt. Den är en typ fortsättning på den boken jag visade nyss. Sist men inte minst så har vi den här boken. Den ser inte ut mycket för världen, men det är en present till en väldigt speciell person som snart fyller år. Mer än så säger inte jag om den här boken. Vi har även hittat en annan bok av Carl Johan Wallgren, men den har redan fått komma hem till Ida, och jag hoppas att hon läser den med andakt. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att vi ses igen, och lämna gärna kommentarer. Hej då!